100 meter kvar till start. Där bilen släpp fältet i V4-inledningen. Treåringseliten, en stor markförlust direkt för två Speedy Face. Invändigt nummer ett Super Warhorse. Här kommer längre ut fem Muscle Lane i rygg på ledaren. Tre Cantodis. Sedan följer nummer fyra Casterly Rock som fjärde, finns i tredje invändigt kort lucka till. Femte hästen sex Elsa's Precious. Nummer ett Super Warhorse favoriten. Har behållit ledningen, har nummer tre Cantotis i ryggen, ner i tredje invändigt fem Muscle Lane. Fjärde invändigt då för fyra Casterly Rock, först i andra spår en bit ner, sex Elsa's Precious, 500 meter på 11,8. Vi har två utvändigt i kön, nummer sju Executive Caviar, allra sist på innerspår åtta Live for Greatness. Nummer ett, Super Warhorse leder med 1400 meter kvar till mål, följs rygg av nummer tre Cantotis. Fortsatt först i andra spår, sex Elsa's Precious har bakom sig, två utvändigt, sju Executive Caviar. Ut i tredje utvändigt nummer åtta, Live for Greatness. Ledande ett Super Warhorse närmar sig 1000 meters passeringen med sex Elsa's Precious nätt utvändigt varvet på kilometertiden 14,7. Då går vi strax ut på slutrundan här i V4:ans första avdelning. Treåringseliten med nummer ett Super Warhorse i ledningen. Sex Elsa's Precious utvändigt. I rygg på ledaren tre Cantotis. Andra utvändigt sju Executive Caviar. Som trea på innerspår följer fem Muscle Lane. I tredje utvändigt åtta Live for Greatness. Och sist invändigt nummer fyra Casterly Rock. Så ser det ut när vi går ut på den sista bortre långsidan. Det är 700 meter kvar med nummer ett Super Warhorse i ledningen. Med sex Elsa's Precious på utsidan. Ryggledaren tre Cantotis, andra utvändigt sju Executive Caviar. 1500 meter, kilometertid 14,6. Tredje utvändigt åtta Live for Greatness. Då pressar nummer sex Elsa's Precious och ser ut att ta över ledningen från ett Super Warhorse. Nummer sex Elsa's Precious har tagit över. Fram som tvåa nummer sju Executive Caviar. Dessa två går ifrån de övriga när vi har drygt 200 meter kvar. Kommer in för upplopp nummer sju Executive Caviar. Kopplar grepp i andra spår på sex Elsa's Precious. Nummer sju Executive Caviar har dryga längdens ledning här med 100 meter kvar. Och Joakim Lövgren kommer att inleda den här dagen. Han sitter bakom sju Executive Caviar. Diskvalificerad nummer 5, Muscle Lane, Robert Berg. Loppet V4-1 treåringseliten. Här segrade nummer 7 Executive Caviar Joakim Lövgren. Två blev nummer 4 Casterly Rock Kristoffer Eriksson. Trea nummer 6 Elsa's Precious Giuseppe Lubrano. Ordningsföljd 7-4-6. Segrande Executive Caviar är uppförd av Bengt-Åke Nyberg Grästorp. Ägd av Executive Caviar Racing Stable Handelsbolag. Tränad och körd av Jägersros Joakim Lövgren.
Välsar kretsen kring Executive Caviar. Hjärtligt välkomna fram för dagens första prisutdelning. Prisutdelare är Nils Andreasson, verkställande direktör Åby Travet. Varsågoda. Hej, hej. Ja, vi fick en inledande vinnare den här Olympiatravsdagen, Executive Caviar och Joakim Lövgren. Har vi ägare här då? Jag tycker att det låter som ett gäng norrmän, är det det? Ja, det är norrmän, ja. Vilka är ni då? Du, vi är en 7 stycken som fant ut att lillebror till Johannes var ett bra köp. Ja, då blir det väl Olympiatravseger för den här hästen också då, om ett par år? Ja, må vänta lite, men efter vart kanske? Ja. Det såg ju fint ut idag, kan man väl lugnt säga. Det är ett väldigt bra ämne, virkelig. Han hade en fantastisk 2-årssäsong och han är igång igen, absolut. Stort grattis! Tack ska du ha! Och när Joakim Lövgren vann det här första loppet så var jag tvungen kolla så här, vilket år var det Brioni vann? Jag trodde att det var bara något år sedan, men det är 2011. Vad åren går fort. Ja, men minnet lever kvar så att vi får ta det med oss under dagarna när det går mindre bra. Så att den dagen var en sån där en grej som hände då som jag har varit med många gånger. Jag hade 4 hästar till start innan Brioni. Jag körde inte in en krona med någon av dem. Och det har jag med mig nu de här vanliga kvällarna när det går trögt att veta om att varje häst vet inte om hur illa det har gått tidigare. Så man har alltid chansen att rycka upp sig. Berätta för publiken som är här idag då, hur stort det är att vinna Olympiatravet? Det är stort. Det är jättestort. Det är de bästa som kommer och det är ett styrkeprov. Och det är oftast väldigt, väldigt högt tempo i det loppet så att det är den bästa, den starkaste som står i vinnarcirkeln efteråt. Så det är ett riktigt, riktigt race. Executive Caviar vinner loppet. Vad har du för hur höga tankar har du om honom? Ja, efter 2-årssäsongen så måste vi ha väldigt höga tankar om han. Han infriade allt vi hade vågat hoppas på lite till och med. Så att, det vore tjänstefel att inte preparera honom för de stora loppen i år. Och, så hoppas jag att han räcker till också. Hur nöjd var du med honom idag då? Ja, supernöjd. Vad är det för stora lopp du tänker på? Ja, nämn något så ska jag säga det. Kriteriet? Ja, låter trevligt. Ja, det låter trevligt. Ja, härligt att inleda den här dagen. Ja, verkligen. Det känns jätteskönt det här. Det är skönt att ha en så fin häst i fungerande form också. Nu blir det roligt att blicka framåt. Stort grattis. Tack så. Grattis till Joakim Lövgren och ägarna kring 7 Executive Caviar som vinner det första loppet. Och Ingemar, vi har lite information om en publiktävling. Ja, just det. Det finns ju en Olympiaby här borta där man kan göra allt möjligt. Men bland annat så kan man ju besöka BMW Bilia Groups monter om man vill vara med och tävla om att få uppleva ett travlopp på riktigt nära håll genom Åby Travets turbuss. Detta alltså i samarbete med BMW Bilia Group. Och då går man till BMWs tält här i Olympiabyn och sen så presenterar vi vinnarna där efter lopp 5. Och det går ju en svart buss som vi har sett här ute längs banan och då får man ju jättefin översikt över loppen. Ja, då kommer man riktigt nära. Det är nästan så att man kör loppen själv. Ja, precis. Så att det finns ju alla möjliga typer av tävlingar, men just i detta fallet så är det BMW Bilia Group som står bakom just den här då. Och utan sponsorer så blir det svårt att få till det här. Nej, då blir det ingenting. Olympiabyn är ju då i första sväng kan man kalla det. Där finns det ju massor av aktiviteter så att man ska gå dit såklart. Och nu när vi har kört första loppet här så är det första av egentligen 4 stycken i V4 då, innan vi kommer in i V75 så småningom. Mm. För dig som har kommit till ska vi säga. Jag är ju själv ny här inom travvärlden så att det är bra att du guidar oss framåt här Kajsa. Absolut. Och det blir ju efter V4-loppen är det ju en invigning och den brukar vara väldigt populär med paradorkester och så vidare. Så att det är mycket som kommer hända här idag. Men jag tycker att, ska vi börja med att applådera vinnarna, för det är ju så att kuskarna njuter ju lite extra den här dagen. De har suttit och tränat häst hela vintern och nu kommer liksom belöningen. Så att vi ska applådera vinnarna av det första loppet, ta emot Executive Caviar och Joakim Lövgren.